Jag ska bestämma x. Då f av x är lika med 600 med hjälp av grafen. Här så är det viktigt att jag får in det här 600. Och Jag kan göra det här på lite olika sätt. Då. Men Det jag gör då som är enklast är att jag trycker exit och så väljer jag som funktion 2. sätter jag 600. Sådär. Så väljer jag dra och så söker jag då en skärningspunkt mellan den här funktionen och linjen 600. Och nu ser jag ingenting. Vi kan välja att se om den här skärningspunkten finns mellan x-10 och x-10. plus Vi kör zoom auto här och ser. Så. och Vi ser att vi får en skärningspunkt. Där. Då kan jag söka den. Gsolv och så väljer jag bara intersekt. Då får jag den 7,64. Så svar. X är ungefär lika med 7,64. Så, Ett annat sätt att göra det här. Vi ska se om jag kan gå tillbaka. Jag tar bort 600 här. Tar bort den och så ställer jag om mitt fönster här till standardfönstret. Så där. Så att jag hade det här läget som jag började med. Det som var det viktiga det var att jag får in y-värdet 600 inom, alltså för x-värden som är minus 10 till plus 10. Så att vi ska se om vi har det. Då trycker jag Shift G solve och så, sen så trycker jag ett steg här. Och så vill jag ju beräkna ett X-värde så då trycker jag XF2. Och Så får jag sätta in Y-värdet 600. och Då får jag svaret 7,64 också. Så det finns lite olika alternativ man kan göra här.